som allesammans, Simon här och välkomna tillbaka till ett litet Minecraft-rems-avsnitt! jag välkomna tillbaka till ett litet rems-avsnitt här idag och jag vet att det har varit väldigt många rems-avsnitt på senaste tiden. Men det verkar som att många av er tyckte om dem och jag tycker också om dem så um, vi kör ett till idag. Jävlar vad många realms vi har här som vi har blivit inbjudna till så det lär nog bli en hel del realms här framöver verkar det som. Men vilken ska vi börja med här? Vi kan ta någon... Please Simon you know, Joina heter den här. Det kanske är någonting kul här. Den är i alla fall online så det är ju bra. Och... Um, har ni ingen aning om vad Realms är för någonting så är det helt enkelt servrar som du hyr av Mojang och som du sen kan bygga på och bjuda in andra spelare ifrån. Eller det, det är typ som en multiplayer server bara det att det är Mojang som hostar dem och du måste betala till dem istället för att hosta den själv. Men det verkar som att vi har kommit in på någon survival server här med någon form av torn här borta. Lite kistor och någon form av mobfarm ser det ut som. Men det kanske det inte är, vi får springa bort och kika. Uh, jag tror aldrig jag har byggt en sån här mob farm i survival utan då har jag gjort det på skyblock. Men eh, det ser ut exakt som en sådan. Och jag är ganska säker på att det är en sån. Okej, okay, men vad har vi mer här? Vi har en massa djur, en häst med diamant armor. Vi lånar den så går det lite snabbare att kolla runt. Ett väldigt mysigt hus här. Ganska så litet men ändå väldigt mysigt. Och det får ju plats med en säng i alla fall. Inte så mycket förvaring. Eller ja, man kan göra ha förvaring under marken också men eh, jag gillar ändå det. Väldigt symmetriskt också så det, det var fint faktiskt. Här har vi någon form av farm här för att vi får akta så vi inte stampar och det är redstone involverat, kul! Redstone är alltid trevligt här. Så om man drar i den här kommer den antagligen skördas, något vi inte borde göra i och med att jag måste vi replanta den och det har vi inte riktigt tid med nu. Eh, men vi har någon annan form av hus här också med två dörrar. Och vi går in här och Oj, shit, det är en mine. Jag känner igen den här Redmen lite. Aj, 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 aj. Aj, uh, aj, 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 aj. Aj, aj. Det farligt att rida häst inomhus. Gör inte det. Uh, men jag tror inte att vi har varit inne på den. Aj! Rip. Jag tror inte vi har varit inne på den här relmen innan men det kändes ändå Det stället vi var vid där borta kändes att jag kände igen lite grann det med att det var flera dörrar när man kom in Men det kan vara jag som bara inbillar mig Tror som sagt det andra har vi inte sett utan det var bara det huset jag kände lite nostalgi ifrån eh, Men eller lite deja vu kanske man ska säga Men här är i alla fall hästen Vi måste ställa tillbaka den, det är väldigt väldigt viktigt för annars så kanske den dör och det hade inte varit så kul Simon Sigge griefar realms, på den här serien nästan heta med tanke på hur många realms som jag har sprängt upp med creepers och grejer. <laughs> men i alla fall, vi tar lämna lämnar hästen och så tar vi nästa realm. Och här är något mer Redstone-projekt. Eller det här är en till farm helt enkelt. Kult. Okej, okay, men vi tar och lämnar hästen, här stod den. Och eh, så tar vi nästa realm. Hmm, ska vi ta x Mini här Vi tar och kikar in för det, det lät väldigt spännande. Så please Simon Siege, joina. Xplay Mini, så det är någon mindre variant av Xplay låter det som i alla fall enligt namnet. Men vi får helt enkelt ta och kika in och se vad vi hittar. Uh, Okej, okay. wow! Det verkar vara någon form av survival server eller ja, det behöver inte vara survival men de har i alla fall byggt grejer här. Och jävlar, jag gillar verkligen designen på det här huset. Det här var väldigt unikt, jag har inte riktigt sett sådana här designs innan. Det var fint måste jag säga. Uh, här har vi också väldigt unik design. Det här är väldigt bra. Det här är lite mer mainstream. Så det här har man sett innan men dessa två här var verkligen nytänkande. Coolt, gillar verkligen det. Okej okay, men vi går in och kikar. Pistons här och en kista. Tror inte att det är survival i och med att kistorna är tomma. Hade man kört survival helt och hållet så hade det varit grejer i kistorna. Medans om man har creative så brukar man sällan lägga in grejer i kistorna. Men jag kan ju ha fel, vi vet inte. Vi Går i alla fall in och kikar. Här finns det grejer, dessa kistorna. Här är inga kistor ens. Jag, jag tror... Börjar vara ännu mer säker på att detta är en creative server. Men ja, ja vi får se. Okej, vad har vi här? Eh, någon, någon annan form av hus. Vi går in och kikar. Också så Verkar vara stora fans av pistonbord här. Så se om vi kan ta Timeset noll. Yes, det kunde vi. Perfekt. Slipper vi att det är mörkt i videon. Eh, här har vi någon form av... Lappis tänkte jag säga men det är bara blå ull Blå ull-hus, mycket nice Och något stort hus här, Åh oh, jädrar! <laughs> ja, jo det måste vara jädrigt mycket kraft i dessa pelarna här De bär upp ett helt hus här. Fett coolt, också väldigt nytänkande måste jag säga Har inte sett, jag, jag har ju sett sådana här eh, i top 5 builds men då har det varit lite Lite bredare pelare här nere Medan det här ser rätt coolt ut. Tänk att jag ett sånt här hus i verkligheten. Liksom mer än halva huset flyger utanför en pelare. Vet inte riktigt hur det hade gått att bygga men... Um, oavsett vad, intressanta konstruktioner måste jag säga. Mycket cool server och vi tar den nästa. Okay, så vi har någon annan Realm här som jag kom in på och... Uh, ser intressant ut. Det här ser verkligen ut som en survival server här. I och med att husen är lite mer separerade. Och eh, de ser lite mer survivalaktiga ut om man ska säga. Jag vet inte riktigt hur man ska beskriva det men jag tror ni förstår. Eh, kycklingar. Och, ja, oh, Karta, det här är kul. Jag har aldrig gjort en sån här karta. Då kan jag sätta på 90gQ och där är jag, man ser ju mig. Ser man var jag tittar också? Nej, det ser man inte. Det hade varit coolt om man la till. Så att liksom, den här pilen pekar dit du kollar. Så man vet var man ska springa ut ifall man ska dit typ. Som jag gärna vill gå till. Men jag tror vi hittar den då. Eh, där är någon form av farm här och några hus där. En kista med diamanter, oj! Massa diamanter, de tar vi inte utan vi tar och eh, springer vidare. Vi kan kasta ut äggen här, oj shit, inte på kycklingarna men. <laughs> så att vi kan spana lite fler till honom. Eller till henne, jag har ingen aning vad det är för tjej men vi, vi går vidare. Och så ser vi vad vi hittar här, så har vi någon form av village. Och eh, Vad har vi här uppe? Här har vi någon ännu mer eh, eller någon, något fler form av village Dock så tror jag att detta är en village som de har byggt och ja det har jag nog rätt i. Eh, och jädrar vad diamanter! Ingen aning om det är legit, det kan ju mycket väl vara det i och med att om man spelar ganska mycket survival så så får man så mycket diamanter. Eller ja om du menar mycket. Eh, jo jag tror faktiskt att det är legit i och med att han har name tags och sådant som man har när man spelar survival. Jag tror inte man hade spavnat nametag som man körde i creative. Plus att, eh, nej det verkar inte vara någon form av grotta här. Kanske här under, ingen aning. I alla fall en säng här. Och... Eh, det var nog inte så mycket mer än det tror jag. Så vi gå ut och kika. Jag gillar den här muren också. Det är mysigt att ni har liksom som avgränsar den här delen av... Jag tror det kommer att bli en stad här. Eller ja det är ju redan en liten form av stad men. De håller väl på att bygga en ännu större stad här. Och en mur runt omkring, det är faktiskt rätt coolt. Och jag vet inte om vi kommer ha det på X-Force. Um, en mur där vi är på X-Force blir kanske lite konstigt i och med att vi har hav runt omkring. Så det blir nästan som en form av mur med havet. Um, men ändå, jag måste säga att jag gillar det. Och jag tycker att vi tar nästa Realm. Så vi har ännu en Xplay-server här. Vi tar och kikar in den här om det är någonting som liknar Xplay. Eller om det är helt enkelt bara en server. Jag har ingen aning. Vi får helt enkelt ta och kika in och se. Undrar varför det tar så lång tid att ansluta till Realms medan det inte tar så lång tid att ansluta till vanliga multiplayer-server. Lite konstigt men i alla fall. Vi har en jädra massa byggen här. Verkligen färgglatt. Man kan nästan tro att det är julafton här med allt röda som flyger runt omkring här. Men väldigt mysigt, vi tar och bara blir lite bekanta med landskapet och ser vad vi har för någonting. Så slitstation, någon form av railroad är det ju definitivt. Eh, vi har ingen grivang på oss då också, vi kan inte åka den men eh, vi får springa helt enkelt. Det är inte så mycket jobbigare. Vad har vi här? Vi har en karta. Alltså nu när jag pratar om den här kartan i förra Redmond så kommer den här också. varje odsen. oddsen? Och varför är den till spelare där? För det är väl spelare det där, jag är ganska säker på det. Jaha, okej okay, det är den här vargen här som, som skäller som också är med på kartan. Oj, shit här står jag. Jag blir rädd för mig själv nästan. Lite läskigt men. Eh, ingen minecart som sagt så vi får springa. Det hade varit kul att testa, vet inte vi kan se om vi kan gå in i, i Creative. Just eh, yes, det kunde vi så vi tar och en grivvagn och så tar vi och åker en bit och ser vad de har byggt för någonting. Hoppas de har byggt någonting som man i alla fall ser lite härifrån eller så bara åker man iväg. Äh, men vi, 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 vi tar och testar helt enkelt. Oj vad högt det var. Högt ljud. Så. Äh, ingen aning var vi är på väg men äh, spännande är det. Och det är massa redstone-block här. Kan inte varit billigt att bygga med så mycket redstone-block. Frågan är om det är survival eller om det är creative. Av att avgöra med så här mycket redstone block så börjar jag tro att det är creative. Men man kan ju ha varit väldigt rik på redstone också, det vet man ju inte. Vi får se var vi kommer. Här kommer vi till slutstationen, okej. Okay. Så det var, det var den här railroaden. Men där är någon till här, eller är det den? Den åkte vi inte alls i. Vi tar och testar den här och ser var vi kommer. Då och Hur ska vi komma upp där? Uh, springer upp här. Och klarar vi hoppet? Nej men det är ju den vi åkte i. Nej det är inte alls det. Den är övanför den vi åkte i så vi får springa bort här. Eh, Elliot King 16. Alright. Så det är väl antagligen någon av de som spelar på servern. Så jag åker upp här och så får vi se var vi kommer. Det kanske är någon annan stad. Kanske en fälla. Kanske kommer dö nu. Jag har ingen aning. Men eh, vi testar. Och jädra vad Redstone Blocks de har. Helt sinnessjukt och ett högt torn här. Um, har inte Optifin installerat här i och med att jag kör realms. Oj. Oj. Vad har hänt? Hm. Jag trodde att jag kraschade men det verkar inte som det. Är. Uh, nej jag har inte för installerat så jag ser inte riktigt vad det är där uppe. Men det ser ut som någon form av uh, trampolin så du kan hoppa ner till staden. Okej, okay, men vi tar nästa Realm då så. Um, jag vi jag. Så den här Realmen kallar sig för Bonde x Så antagligen är någonting med odling och X-Play att göra. Jag har ingen aning vad jag kan förvänta mig. Men vi får ta och kika in. Okej, okay, jag förstår. Jädrar! Holy cow! Det här var snyggt. Har de byggt det här själva så är det ju helt sinnessjukt. Jädrar vilken åker Holy shit Kan vi göra det idag? Det är frågan. Uh, time... Jag ser ingenting. Time set 0. Jo ja, det kunde vi. Nice. Okej. Okay. Wow. Uh, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tyckte verkligen om byggnaden här, här borta. Den här var jädrigt snygg. Och gillar hur de har gjort med vattnet här. Om det är de som har byggt det, det, det är rätt många som tar maps från, eh, från Google och lägger ut på sina realms. Men oavsett vem som har byggt det här, om det är skaparna av Realmen eller om de har tagit det så är det jädrigt snyggt. Att den som har byggt det ska ha en eh, ett stort, vad ska man säga, man ska visa väldigt stor uppskattning till dem för det är jädrigt fint det här. Och en till mölla där borta, vattendraget här och jag trampade sönder i åkern, det var inte så bra. Eh, dock. Och hinner inte riktigt fixa det nu så vi, vi låter det vara. De kommer säkert fixa det när de replantar det här om de någonsin gör det. Väldigt, väldigt fint. Som sagt, inte helt säker på vem det är som har byggt det här men har ni byggt det här så får ni gärna bygga på Xplay också. Om ni bygger något sånt här i Top 5 Builds så är jag ganska säker på att ni kommer vinna. Det så kräver det rätt många marker för att göra något så här stort. Men här har vi Olof och Sven. Alltså jag tror faktiskt att de kan ha byggt detta i och med att de har de har, oj shit, de har name tags till, eller eh, de har namn till stallet här. Och Sven är ett svenskt namn och eh, Olof också. Så eh, frågan är om de kanske inte har byggt detta, det kan vara så. Jädrigt snyggt, verkligen. 10 av 10. Um, jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga. Utan vi får säga som så här att det här var allting för det här Realm avsnittet. Kanske lite kortare idag än vanligt men som sagt det är skola imorgon och jag har lite plugg att göra nu också. Så jag hoppas att ni tyckte om det här avsnittet. Eh, vill ni se mer, mer Realms på kanalen? Kom ihåg att tumma upp videon skulle vi nå 750 likes. Så det hade varit riktigt, riktigt awesome. Och jag är helt imponerad av den här åkern här. Det var väldigt, väldigt fint. Och här står ju jag också. Och här är någon till Till en liten lada här borta med lite hö Kan klättra upp här uppe och jädra här stod jag ja! Wow! Jag blev lite rädd för mig själv igen. Alltså mitt ansikte är lite läskigt, man blir nästan rädd för det. Så tack så grymt mycket för att ni har tittat på det här avsnittet. Vill ni se mer sådana här så som jag sa innan gillade det, så får ni ha så bra. Så ses vi i nästa video. Och hejdå!